drink. Ni är väl på? För nu blir det surt. Det är vår. Det är snart sommar. Nu kör vi! Every day I'm shuffling. Välkommen till Youngster Foods fredagsdrinken. Idag ska vi göra en liten nice drink som ni kan bjuda nära, kära, kommande kära på kanske eller något sånt där. Försöka vara lite positiv och glad. Så, idag har vi... Det är just för att du tycker vi ska vara positiv och glad, det blir en sur drink. Ja, exakt. Vi fördriver ont. Ont ska med ont fördrivas, vet du. Absolut körsbär. Och idag ska vi ta det lite lugnt med spriten. Bara ett sånt uttalande får ju alla att börja fundera. Han är tjuk eller? Mm, det är nog att det är surt. Nej, det är mest för att vi har ett litet glas. Har du sett? Och det här är då? Det här är trippelsäck. Och det här är en klassiker. Korken sitter fast. Nu kör vi igång den där. Ska jag lära er någonting? För likörer är det mycket socker i. Och det gör ofta att korkarna fastnar. Då gör man helt enkelt så. Man kör igång vattkran. Så. Varmt vatten. Får jag ingen grepp. Man glider den bara för det. Blött. Ta en disktrasa. Så. Och så öppnar man. Jättesimpelt. Så. 3 centiliter av den sura körsbär. Och så ungefär 1 centiliter trippelsäck. Så. Sen kommer vi till det sura. Juice. Sur körsbär. Jag har faktiskt aldrig provat den här så jag vet inte exakt hur sur den är. Men bara att den hette sur körsbär gjorde att jag varit ohyggligt tveksam till om magen pallar det där. Men jag köpte en ny Novalucol igår så det ska vi nog kunna lösa. Här tar vi inga fångar. Här är det bara att vara förberedd. Så, nu kör vi! Och sen hade man ju önskat att det hade varit lite tid för körsbär så det hade funnits sådana att köpa i affären. Då hade vi ju kunnat... Satt på en på kanten. Satt ett på kanten som sagt var. Sådär! Veckans fredagsdrink. Sour cherry. För nu kör vi! Get up, get down. Put your hands up to the sound. Get up, get down. Put your hands up to the sound. Get up, get down. Put your hands up to the sound. Shuffling.